Ja, tjena, det är Leif GW Persson här då. Jag vill bara säga att på fredag är det stand-up i Vinterviken med Cissi Wallin och Fanny Agazzi och Malin Appeltoft. Och då tycker jag att ni ska gå dit då och titta faktiskt. Konferencier är Chanty Rydvall med honom och hon är väldigt rolig kan jag säga. Hon har en väldigt rolig liten krabat, Chanty. 14 juli nu på fredag, 19.30. 100 kronor i dörren. Man kan även swisha som det heter nu för tiden på plats. Och det tror jag är väldigt fiffigt liksom så att man har uppfunnit. Så kom nu på fredag. Jag kommer nog vara där och reka lite grann och se om det finns någon förhörsledare som kan förhöra komikerna om de säger något opassande skämt och så vidare. Och så där. Och kanske spärra av området om det blir något opassande så att säga. Men vi ses på fredag i Vinterviken. Så vi säger, aj! Ser om det blir någon förundersökning på stand-up-kvällen, det vet man ju inte. Det är... Nej!